Koeien. Nummer 8, Elias Weepert. Nummer 10, Carl-Oskar Boom. Nummer 11, Adam Wenger. Nummer 12, Filip Tadic. Nummer 13, André Lorentzon. Nummer 15, Erik Katara. Nummer 16, Simon Torell. Nummer 17, Sebastian Simonovic. Nummer 18, Leopold Hugosson. Och även skadade nummer 9, Osuke Power. För Malmö Basket spelar nummer 4, Mohamed Mokavatan. Nummer 5, Milos Vojnovic. Nummer 6, Anton Kulstad. Nummer 8, Ludvig Tillander-Lövkvist. Nummer 9, Sebastian Sedowski. Nummer 10, Petar Jan-Josef. Nummer 11, Julian Soria. Nummer 13, Joel Adama. Nummer 14, Edin Besarevic. Och nummer 15, Fajsec Abitikani. Och Jan-Erik Hasselström här. Coachen för KFUM Göteborg, Sinisa Stojanov och Patrik Vandel. Rättelse är coach för Malmö, Kim Engel. Let's go defense!
Karl. Nummer 12. I Göteborg. Han var boll i sidan. Nummer 16. Boll i sidan. Malmö. Thank you.
Peter. Time out, Göteborg. RM och USM säsongen 2015-16 har spelat på 37 spelorter över hela landet. Totalt har 165 lag deltagit. Kastman. 7-2. Ett kast, bonuskast. 7-2. Thank you.
Nummer 10, Fokas för Göteborgs Sebastian Simonov. Resultaten från Final Four i Basket Alpen Live för iPhone och Android. Kan också gilla basket.se på Facebook och gå med i Facebook-eventet på Final Four. Fokas. Göteborg. Fokas.
Elva lika. Thank you.
Fauermansvass nummer 13. Påkast 13 i Göteborg. Rättelse, det var nummer 9 som faulade. Thank you.
Kostora vann. Håkan, han får lite
Han är inte fel mot Kåhjärn på någon sekund. Nummer 8 i Göteborg. Elias Weibert. Julian, lämna bränsle. Kom igen! Vi går där. Lämna bränsle. Ja! Kolla hur ni vill ha. Nummer 15, Håkan. Varsågod. Andra fall. Don't you fuck my
Göteborg. In nummer 15. Erik Kattar. Albas inkast. Bytte Malmbas. In nummer 5. Milos Vojnovic. Vi har 28 för Malmbas, 36 för Göteborg. På Twitter, Instagram och i sociala medier är hashtag F4USMRM2016. Jag vill bara...
Kom igen, Putti! Sebastian Sador. Ja. Oj. Hon är inte på Andrea Lorenzo.
Jag har inte sett det här.
80, 41, 40, framåt i ledningen, 4-51 kvar. Kom igen publiken! Jag var dit där.
Sami Kusurovani. Kostecina 43 Djedvor. Take it all back, saying fuck you.
hate you so much, cause girls only sadly tune to the guys that they love. I know the highs, the lows, it comes and goes. You say be real, I try, I don't, cause you take anything, you're just making everything. I kept my phone on silent ever since. Detta alltså från matchen i P5-sång. Efter matchen delar vi ut pris till matchens lirare i båda lagen. Sedan ska de bege sig till Husqvarna sporthall för prisutdelning. Jag skulle byta av dig och filma sen. Ja, okej. Okay. Det är lika bra du filmar för mig. Det är klart. Hur var du? Vad har du? Jag har lott här.
motion. Don't get out of the way to know I'm long distance, I need you. When I see potential, I just gotta see it through. If you had a twin, I would still choose you. I don't know what to Göteborg i ledningen 48-46. Kom igen publiken! Yeah.
57 för Göteborg. Let's go.
56-59. Thank you.
Malmö sinklass på offensiv planhalva. Yeah!
Det är Malmas som skjuter straffen. Det kan Peter Jan Jutic sportslig foul på Göteborg. Foul på nummer 16 i Göteborg. 5 foul. Vi har Malmbass i ledningen. 60-59. 4,3 sekunder kvar. Straffkast för Peter Jan Jutic. I Göteborg. Det skickar Jonas Soria till straffkastlinjen. Fjärde foul på nummer 8. En på 8. Två. Poäng. 62-59. Tack så mycket.